Ja, men god morgon på er allesammans. Välkomna till Globala torget som ju är en del av bokmässan i Göteborg. Och den del där de allra viktigaste diskussionerna förs. Här samlas ett 50-tal svenska organisationer och myndigheter som på olika sätt arbetar för att göra världen en smula bättre. Ett av de redskap vi har, och kanske det viktigaste, är det svenska utvecklingsbiståndet som ju många av de här organisationerna också arbetar med. Hur ska det gå nu när vi är på väg att få en ny regering? Hur kommer utvecklingsbiståndet att utvecklas och bli framöver? Den frågan ska en namnkunnig panel diskutera här. Och den som ska leda diskussionen, det är Louise Lindfors från Afrikagrupperna. Så jag lämnar ordet till dig, Louise. Välkommen. Tack så mycket. Vi ska börja med att bara säga att på det här seminariet så finns det frukost som ni ser. Och den är gratis, men ni vet, there is no free lunch. Och med neddragningarna i biståndet så har vi nödgats köpa den här på ICA och frakta hit och bjuda er på. Så om ni vill swisha så finns det såna här lappar för att täcka upp för den här lilla kostnaden. Inte någon stor peng, men bara lite. I will switch to English now. As said, my name is Louise Lindfors. I'm Secretary General for the Swedish Development Cooperation Organization, Solidarity Organization, Afrikagrupperna. We have been active within the solidarity movement, within development cooperation, for almost 50 years. And at this book fair, we have the both themes on climate crisis and the guest of honor is the country South Africa. So this is a very proud moment for us as an organization to be able to invite prominent guests from South Africa and discuss the actual context. So for this conversation that is hosted by Olof Palme International Center, we wanted to invite one of our guests from South Africa to start us off with some context sort of on the ground body to this question. What is Swedish Development Cooperation? What do we do? What kind of results? What kind of difference does it make in the world? So I would like to give a warm welcome, and if you could give a warm hand to our guest of honor, Sibo Siso Innocent Sikode from the movement Abakla Libas Njolo. And Sibu is also the prominent winner of the Per Anger Prize previous year. So it's amazing to welcome him to Sweden. And the movement that you're representing is, we are working together, Afrikagrupperna and Groundwork and Abakhlali, and you are focusing on the right to housing in a very difficult context. But we want him to share a little bit on what Swedish Development Cooperation actually does. What difference does it make? And I'll hand the floor to you. Welcome. Thank you, Program Director. Greeting to everyone. It's such an honor for me to be here today. My name is Bu Zikode. I am the president of the Shack Dwellers Movement of South Africa, Abahlali Basemjondolo. Abahlali is a grassroots social movement that is focusing on the question of land in South Africa, decent housing, and the question of dignity. We were formed in 2005 to fight for, protect, promote, and advance the interests of the shack dwellers and the impoverished in South Africa. So we have a great partner, Africa Group partner, number of solidarity partners. But first of all, I do want to express my sincere gratitude to all of you, the Swedish people, for your role that you have played during the anti-apartheid struggle in South Africa. We are South Africans today that are liberated because of your struggle. That would be a first and an important message that I want to share, that we are forever grateful for the solidarity that we have expressed with the South African population during those olden days. So today I am also asked to speak about the very same question of solidarity, the importance of really solidarity across the world. I am proud here because of your support. So it is still relevant, it is still important for the Swedish solidarity and cooperation, you know, to be revived and to be taken very seriously, because the world is the world because
of such solidarity. So it is important for you to understand that we are organizing from a very difficult context. Where I live, some of you are familiar with the word slums. I come from the slum communities where people have hardly any access to water and sanitation, where there is hardly any access to road access, hardly access to refuse collection, no electricity. People are still living in deep poverty. 28 years after the liberation, after the constitutional democracy in South Africa, it is still the same if it's not, if we're not reversing the gains of the contributions you've made when you helped us to fight against apartheid. So people are still stuck in that. Now, today we are faced with number of diseases, your COVID pandemic, as we have all experienced. The shack settlements are the hardest hit because there is hardly any access to water and sanitation, and we've been told to keep washing our hands regularly when we don't have water. And of course, there has been the climate change. In April this year, more than 400 people were washed and killed during the floods that devastated many parts of KwaZulu-Natal, in Durban. So there are still bodies that have not been found. Again, because of the living conditions, shack dwellers are the hardest hit by the climate change that we are experiencing, but also the culture of violence. I mean, just July last year, there was a food riot that swept across Durban and Johannesburg, because the anger of the poor can go in many directions, and one of its forms that it has taken, it has been through violence. Protests where people were really helping themselves in food, taking food in a broad daylight, and that has collapsed the economy. And again, people that were hardest hit by these July food riots, where the people who are living in the informal settlement. So it is important, therefore, to have solidarity partners from Sweden and from elsewhere in the world, because the world cannot be complete without others. When I was coming here, I saw somebody having a bag that is written in isiZulu, in my local language. It says, umuntu ungumuntu ngabantu. A person is a person by other person. And your humanity, your nation is not complete in isolation to others. So you are defined as Sweden, as a world, as a country, in relation to others. So hence for me, solidarity is very important. So any attempts to close this space and support of the work that we all do in different countries, in Afghanistan and elsewhere, we would be shooting our own foot. So it is important, therefore, that development cooperation in Sweden is supported by all means necessary. Because if that's not happened, all the gains that you have gained as Swedish people over the years are going to be reversed. Thank you so much. Thank you so much, Sibu. And of course, warm welcome to stay with us for this panel, but excuse us, it will be in Swedish. But we'll talk more later. And Sibu will hang around here if you want to ask him questions after the panel. Thank you, Sibu. Så, vi står inför stora utmaningar. Som Sibu nämnde så är det en komplex verklighet just nu med multipla kriser som samverkar. UNDP kom nyligen med sin utvecklingsrapport som visar på att det för första gången på länge går väldigt mycket bakåt på flera av de punkter som vi har gemensamt formulerat att världen måste gå framåt för att klara hållbarheten, för att klara mänskliga rättigheter, för att klara demokratin. Och Sibu nämnde några av de exempel på dessa kriser som gör att vi är i en väldigt extrem situation idag. UNDP-rapporten tar också upp just frågan om säkerhet. Och det, den lyfter att vi lever i en ny sorts mångfacetterad osäkerhetstillstånd som är globalt. Och svaret på det blir ju, som vi kan se i olika val, i olika undersökningar, hur människor känner politiskt, att man går till protektionism eller
alarmistiska tendenser till att ta autokrati som istället för demokrati. Jag skulle nu vilja välkomna vår fantastiska panel upp på scenen för att diskutera vad händer med svenskt bistånd i denna komplexa värld. Och med oss har vi, varmt välkomna upp, Anna Sundström som är generalsekreterare för Olof Palme Internationella Center. Anna Tiblin som är generalsekreterare på We Effect. Och Alan Frisk som är biståndschef på Svenska Afghanistan-kommittén. Varmt välkomna. Då skulle jag vilja börja med att ställa en fråga till dig, Alan. Vi hörde från Sibbe här en kontextanalys på hur tillståndet ser ut i Sydafrika och samarbetet med svenskt utvecklingssamarbete över åren, vad det har spelat för roll och så vidare. Jag vet att du är nyligen hemkommen från Afghanistan. Vill du berätta lite grann av vad du ser och upplever där och hur du ser att svenskt bistånd kan spela för roll just nu i den kontexten? Ja, tack. Så Afghanistan är Sveriges största biståndsland fortfarande, och jag reste där tillsammans med två representanter från Sida förra veckan. Och vi slogs av just den här solidariteten och hur väl svensk bistånd märks i den kontexten. Folk känner ju Afghanistan-kommittén, de känner till Sida, och de vet att de här framgångarna som vi har haft med bistånd, att bistånd har verkligen fungerat i Afghanistan de senaste 20 åren och fungerar fortfarande på ett sätt. Vi har ju läskunnigheten har fördubblats till exempel. Mödradödligheten är ju nere jättemycket. Vi har fått 9 miljoner barn in i skolorna i Afghanistan. Och det är ju allt tack vare bistånd, inte bara tack vare svensk bistånd. Men svensk bistånd har utgjort en väldigt stor del av det där. Vi ska ju diskutera i det här seminariet just finansieringen och vad vi står i för situation, både politiskt men också rent konkret. Vad hände till exempel i våras när avräkningarna drog undan mattan för många organisationer och i er kontext extra svårt när talibanerna hade tagit över makten i Afghanistan? Jag kan tänka mig att det var en extremt svår situation. Men om vi tar just avräkningarna som exempel, hur slog det ut? Liksom hur slog det mot er verksamhet i förhållande till att ni då innevarande år kanske var tvungna att göra om i budgetar eller stänga ner projekt eller hitta nya former för samarbete? Alltså rent konkret så var vi tvungna att ställa in våra covid-insatser i Afghanistan. Och hur många liv som vi har förlorat på grund av det kan vi inte veta, så att säga. Men i stort så det här skadar ju Sveriges anseende i en kontext som Afghanistan, och precis som med alla andra organisationer så får ju vi mindre effekt för våra pengar, för att vi är tvungna att lägga om verksamheten, skriva om avtal. Så just utifrån ett biståndseffektivitetsperspektiv så var det ett hårt slag mot hela det svenska biståndet, skulle jag säga. Anna Tiblin, du arbetar ju för We Effect och ni har ju också varit med i den här analysen som vi ägnade oss åt, många av våra organisationer i våras, att räkna på konsekvenser, att försöka förstå hur vi ska navigera i ett osäkert landskap. We Effect jobbar ju också just mycket med hungerfrågan och med matsuveränitet och självbestämmande över naturresurser. Och det här är ju de områdena som vi hörde från CBCIS och är de mest ansatta. Det är här det blir food riots, det blir food shortage, men det blir också en stor utarmning av själva självbestämmandet och agencies hos folket helt enkelt i den kontext som ni arbetar. Skulle du vilja dela med dig lite grann om vad du ser för dels i förhållande till avräkningarna men också kanske i förhållande till det politiska landskapet just nu där det finns partier som går in i potentiell regeringsställning som argumenterar för en permanent sänkning av biståndet, svensk bistånd? Tack. Vi jobbar ju med småskaliga bönders organisationer i 20 länder i världen. Och det här är ju då organisationer som producerar mat till sina egna befolkningar. I samband med avräkningarna, så precis som Allan pratade om här, så kapades ju stödet, och det betyder ju att det blev mindre stöd direkt. Det blev mindre stöd till utsäde. Det blev mindre stöd till rådgivning för att bönder ska kunna lägga om och klimatanpassa sina jordbruk för att kunna producera mat. För vi vet ju att de här befolkningarna är ju också de som är mest
utsatta av klimatkrisen. Det blir ju svårare hela tiden att producera för den egna befolkningens behov. Om man tänker, hur ska vi i det läge där vi befinner oss nu och i den kontext som du också pratar om, Louise, tänk att hungern ökar. Det dör en människa varje 48 sekunder bara i östra Afrika till följd av hunger. Förra året så släpptes en rapport som sa att var fjärde barn lider nu av undernäring. Situationen förvärras. Det här är en tid som är, det är den svåraste tid vi lever i sedan andra världskriget. Det är en tid för ökade investeringar. Det är en tid för ökat internationellt samarbete. Vi kan inte lösa den här krisen själva. Vi kan inte sitta i Sverige och tro att vi löser det genom att blunda. Så vad är det då som behövs? Jo, det behövs ju mer. Vi behöver ju också samtidigt bli mer effektiva inom biståndet. Vi behöver se att vi behöver bli bättre på att förklara vad vi gör, varför det är viktigt och också bemöta den politik som vill se bistånd snarare som en slagpåse och inte som en investering i allas vår gemensamma trygghet. Vi vill se ökade satsningar på stöd till småskalig matproduktion runt om i världen. Vi vill se mer integrerad politik. För det vi ser hos våra partnerorganisationer ute i världen är ju att den här ökade hungern leder också till ökad politisk instabilitet, ökad politisk oro, ökad konflikt. Och vi vet ju att från franska revolutionen till kriget i Syrien så är det hunger som driver konflikt. Därför behövs ett ökat, slagkraftigt bistånd också som en investering i trygghet och säkerhet. Att bidra till ökad politisk stabilitet runt om i världen. Därför att det påverkar också Sverige. Det påverkar ju svensk samhällsekonomi, hur det ser ut runt om i världen. Det har väl aldrig varit tydligare än idag. Därför så tror jag att vi behöver se och verka för att svensk bistånd också ses som ett medel i svensk säkerhetspolitik. Därför att om vi investerar i säkerhet globalt så betyder det också ökad trygghet i Sverige. Tack så jättemycket. Och det här blev ju som en sån där klassisk P3-övergång faktiskt till frågan till Anna Sundström. För Olof Palme Center har ju dels en identitet och en bakgrund, historia i den här solidaritetskampen som vi pratar om. Själva förtroendet och samarbetet och Sveriges roll i världen. Men ni har också ett ganska stort fokus på just det här med mänsklig säkerhet och har funderat just kring vad det, hur det står sig i den internationella dialogen som ju nu är så högt anspänd. Världen står kanske närmare ett tredje världskrig än vi någonsin har gjort tidigare. Anna, vill du reflektera lite just på den här säkerhetsfrågan kopplat till biståndet? Vad har vi för roll att spela där? Ja, men det stämmer, och i år är det ju 40 år sedan den rapport och den kommission som Olof Palme ledde lanserade ett begrepp som just väger samman mänsklig säkerhet med de liksom hårda traditionella säkerhetsfrågorna, nämligen det som kallas för gemensam säkerhet. Att vi måste sätta vår gemensamma säkerhet i fokus och förstå att vår säkerhet och trygghet kan inte skapas på bekostnad av någon annans osäkerhet och otrygghet, så att säga. Utan säkerhet skapas just genom samarbete. Och vi behöver ju hitta en väg tillbaka till det konceptet och det tankesättet. Och precis som Anna är inne på, att förstå att biståndspolitiken, en aktiv utrikespolitik, är också en del av den svenska säkerhetspolitiska agendan. Och att vi inte kan isolera oss här hemma och tro att ja, men om vi bara säkrar vår nation och vår befolkningsutveckling och trygghet och säkerhet, så att säga, så är saken biff. Tvärtom, vi vet, och vi inte minst de senaste årens kriser, coronapandemin har nämnts, men också den ryska invasionen av Ukraina, visar ju hur sammankopplad världen är och att vi helt enkelt inte kan isolera oss. Och jag kommer att tänka på den politik som fördes för, ja, det är väl kanske 20 år sedan nu eller någonting, som handlade om politik för global utveckling. Alltså att alla politikens områden skulle samverka för att skapa global utveckling.
Och att ja, det handlade om att liksom sammanväga de olika politikområdena och se till att de drog åt samma håll istället för att de så att säga motverkade varandra. Var är det perspektivet i debatten idag? Det är ju helt frånvarande. Snarare ser vi ju det exakt motsatta, att vi har en miljö- och klimatpolitik som drar åt ett håll, men en energipolitik som drar åt ett helt annat. Och det där kommer ju bara leda till mer av ja, globala utmaningar och problem. Så att vi behöver komma tillbaka till både den gemensamma säkerheten men också att sätta den globala utvecklingen i fokus. Ni har ju redan svarat på de här frågorna som jag skickade till er angående om jag skulle ta rollen som djävulens advokat och ställa de här jobbiga kritiska frågorna som vissa politiska företrädare då som argumenterar för en sänkning av biståndet ställer. Till exempel, ja det finns alla möjliga, är det inte bättre att hjälpa utsatta grupper i Sverige till exempel? Nu har du precis varit inne på det Anna, men det finns ju många sådana, ja, bistånd går bara till korrupta regimer till exempel. Om ni ska hugga på någon av de här väldigt skarpa argumenten och kritiken så att säga, om vi tar en runda och bara ger någon reflektion var på vad svarar vi då som vill stå upp för biståndet på de här kritiska frågorna. Allan, vill du börja med någonting som du tänker på? Jag kanske ska prata lite om talibanerna och hur biståndet ser ut just nu i Afghanistan. Jag tror att det finns ett missförstånd att man blandar ihop det bilaterala biståndet med alla andra former av bistånd som Sverige bedriver. Så vi har ju bistånd genom FN till exempel i Afghanistan. Så när utrikesministern säger inte en spänn till talibanerna, så har det faktiskt varit att vi har inte gett pengar till regimen i Afghanistan. Däremot så har ju de pengarna gått in i FN-systemet och till andra biståndsorganisationer som Svenska Afghanistankommittén och Rädda Barnen och Afghan Aid och andra organisationer. Så vi måste reda ut det här, för att det är fel att säga att vi ska stoppa allt bistånd till ett land bara på grund av att vi har en auktoritär regim. Det finns andra sätt att bedriva bistånd och det har vi väldigt mycket erfarenhet av, just svenska biståndsorganisationer och svenska civila samhället. Och det kan man ju också lyfta som ett argument mot en av de andra frågorna som brukar vara, ska vi inte skicka matpaket istället? Ska vi inte bara jobba humanitärt då och liksom släcka bränder? Men det som du är inne på där är ju just att så här, det preventiva arbetet, det som är utvecklingssamarbetet, det kan se mer komplext ut och kanske kräva mer resurser över tid, men vara en mycket bättre investering som ger ett mycket bättre resultat. Anna, hade du någon tanke där som du ville dela? Jag kan väl haka på lite på liksom det humanitära och säga att det måste ju verkligen vara den sista åtgärden. Vi måste ju jobba förebyggande för att inte behöva humanitärt bistånd in the first place. Men sen kanske också säga någonting om korruption. Därför att korruption finns naturligtvis i hela världen. Det finns i biståndet. Korruption är ett otroligt stort utvecklingshinder. Och då behöver man också möta korruption som precis det. Och vet ni vad en av de absolut mest effektiva åtgärderna mot korruption är? Jo, det är demokrati. Det är till exempel att ha en medlemsorganisation och se till att medlemmar har kunskap och kan hålla sin ledning till svars. Det är att stödja civilsamhället i de länder där vi verkar. Det är genom att stödja olika typer av myndigheter i de länder där vi verkar. Korruption finns överallt. Det förebygger vi genom starka institutioner och genom demokrati. Tack, jag lämnar till dig Anna. Ja, men först och främst så tycker jag att vi ska komma ihåg att anledningen till det här krypskyttet på biståndet, det handlar ju om en möjlighet att faktiskt också kunna sänka detsamma. Därför att det finns generellt i Sverige en väldigt starkt stöd för att Sverige ska vara en aktiv röst i världen. Att vi ska avsätta 1% av vårt växande välstånd till också att bistå andra länder, att verka mot fattigdom och för demokrati och så vidare. Men, och det vet ju högerpolitikerna som också föreslår de här kraftiga sänkningarna av biståndet. Och då är det klart att för att kunna driva igenom en sån här politik, då måste man också misstänkliggöra biståndet. Så det ska vi liksom syna först och främst. Att det finns en agenda bakom de här, att det är ett svart hål, att det är så mycket korruption och så vidare. Och sen skulle jag också vilja säga att vi
måste se det som en investering. Och det måste vi allesammans hela tiden tala om. Det här är inte någonting som vi enbart gör för andra. Vi gör det också för oss själva. Och precis som vi investerar andra pengar så behöver vi också investera våra gemensamma resurser i just den globala utvecklingen. Därför att det också gynnar oss själva. Och vad gäller det humanitära, ja men precis som Anna har varit inne på, det är klart att vi måste arbeta förebyggande. Det gör vi ju på alla andra politikområden, så varför skulle vi inte vilja göra det inom det internationella utvecklingssamarbetet? Och dessutom är det ju så att när krisen väl är ett faktum, ja men då kostar det betydligt mycket mer resurser. Så det smarta, det är ju att förebygga kris och katastrof. Så om vi då avslutar och avrundar med, nu har ju uppmärksamma politiker i publiken kunnat ta anteckningar och gjort sin lilla att göra-lista. Men för de som inte hann med, om vi avslutar med en sån 3 prioriteringar som en kommande regering verkligen bör ha med sig i förhållande till att skapa ett politiskt stabilt samhälle i Sverige och ha med sig folkets röst så att säga. Det finns en biståndsvilja i Sverige som faktiskt är en realitet. Men också att då adressera de här multipla globala kriserna. Topp 3 prioriteringar. Allan, om du börjar. Alltså jag kan tycka att vi tillsammans måste höja kunskaper om biståndet och att vi som biståndsorganisationer, vi måste också äga det här valresultatet på något sätt. Att vi har en självrannsakan att göra här. Hur har vi misslyckats med att övertala svenska väljare att bistånd är ju faktiskt viktigt och att det hjälper, det gynnar Sveriges intressen. Så jag kan tycka att vi måste höja statusen på biståndet helt enkelt. Och vi måste se till att bistånd, precis som med försvaret eller stöd till kommunerna, är inte en spargris som man kan bara tar ifrån för att finansiera andra satsningar bara för att man tycker att det är viktigt vid den tidpunkten. Och samtidigt, att, som du säger, att det finns en biståndsvilja i Sverige, men jag tror att om fler kände till effekten av bistånd. Glöm inte Hans Rosling, han var jättebra på det här och berätta vad biståndet har fått för effekter. Vi måste komma ihåg att det här, för all den kritik som biståndet får, så betyder det väldigt mycket för dem det når. Så vi måste ta oss an den uppgiften tillsammans, tycker jag. Kunskap, status och förstå effekten av investeringen. Okej, Anna. Jag skulle säga att ta ledarskap och visa mod. Jag tror ju ändå att de allra flesta politiker blev politiker en gång i tiden därför att man ville bidra till att förändra världen och förändra vårt samhälle till det bättre. Det finns 2 partier som står för 1%-målet i den gruppering som nu bildar regering. Var modiga, stå för era värderingar. Driv opinion istället för att anpassa er till opinionsinstitutens mätningar. Visa mod. Jag bifaller det som tidigare sagt, men vill också lägga till det holistiska perspektivet som jag var inne på, alltså att man måste se den globala utvecklingen, man måste hitta tillbaka till en politik för global utveckling och gemensam säkerhet. Men också att sluta ställa grupper mot varandra. Det här är ju liksom ett klassiskt nationalistiskt populistiskt knep. Vad är det? Men det måste vi sluta göra, därför att det leder bara till fördärvelse. Vi kan inte säga att ja, men vi måste investera på hemmaplan och så vidare och så vidare. Vi måste se, det knyter an till det holistiska perspektivet, men sluta ställa grupper mot varandra. Och sen skulle jag vilja uppmana också allesammans att känna stolthet. Vi ska känna stolthet över det svenska biståndet och den svenska aktiva utrikespolitiken. Svensk bistånd rankar i världstoppen i olika typer av såna här internationella index. Och det behöver vi alla känna stolthet över. Så vi borde räta på ryggarna och känna stolthet över det svenska biståndet och våga stå upp för att vi ska fortsätta att investera 1% av vårt växande välstånd för global utveckling. Och som moderator så tar jag på mig fullt ansvar för att jag hade trott att vår sluttid var nu, 9:15, men den är faktiskt 10:00, så vi kommer få fortsätta 15 minuter till. Men jag känner att jag har eldat upp, liksom. Vi eldar massorna här genom att få de här brandtalen redan nu.
Så vi kommer kunna gå vidare lite grann. Och då tänker jag att så här, vi har ju ett momentum just nu. Vi har pratat om den komplexa situationen som vi befinner oss i och hur en utmaning av biståndet verkligen skulle kunna utarma den möjligheten till utveckling som vi har just nu. Så om vi bara går in på lite kring det här med mobiliseringen, hur olika kriser hänger ihop. Vi har varit inne på att klimatkrisen, klimatkatastrofen är den som drabbar de mest fattiga och mest utsatta i det globala syd, som vi lite slarvigt säger, mycket hårdare än vad de länder i till exempel i Sverige som kanske står för större delen av den här ohållbara livsstilen. Ellen, skulle du vilja utveckla lite grann hur biståndet faktiskt kan fånga upp och få ihop de här liksom, krishanteringen så som vi står med den just nu, och vad har vi för möjligheter? Jag tänker på klimat i det här fallet, eftersom det är ju tema här på årets bokmässa och någonting som har drabbat Afghanistan väldigt hårt. Afghanistan är inne på sitt tredje år av en svår torka som påverkar såklart inte bara miljön men även människorna och deras möjlighet att försörja sig. Det som har hänt i Afghanistan är ju att det här har pågått så länge att folk har sålt sina tillgångar och är helt desperata. Så nästan alla i Afghanistan idag är undernärda och har inga pengar. Och det vi har sett, en reportage från TV till exempel, att folk har tagit till sig metoder som att till exempel sälja sina barn. Vilket är en fruktansvärd och desperat handling egentligen. Och det är för att ha möjlighet att försörja sig. Så den här komplexiteten med just klimat är ju någonting som påverkar i längden nästan alla delar av samhället, men även människors överlevnad, apropå det här med att förebygga kriser och katastrofer. Så det är ett exempel jag tänker på. Det är klart att Afghanistan, precis som i Sverige, kommer inte att lösa sina egna problem med klimatet. Det är ett gemensamt problem som vi alla har. Men biståndet roll i det där, det är att till exempel Afghanistan-kommitténs insatser för bönder, att lära bönder att använda vatten på ett mer sparsamt sätt och på det sätt ta tillvara på den resursen. Så det finns komplexa problem, men det finns också ganska enkla lösningar ibland. Anna Tiblin, du var ju inne på det här med just matsuveränitet och bönders rättigheter och så vidare. En annan utmaning är ju också att få ihop generationerna i mobilisering, och att liksom, vi kommer ur kanske en solidaritetskamp som har pågått 60, 70, 80-talen och så vidare. Vi har ett engagemang i våra organisationer där liksom medelåldern stiger. Samtidigt ser vi ett enormt engagemang i de yngre generationerna. Och där finns en kunskap och en kämparvilja vad det gäller just klimatfrågan. Hur skulle du säga att, vad är det för möjligheter att fånga upp det engagemanget, och vad kan vi göra inom det svenska civilsamhället för att inte tappa det här momentum? Jag tror det första är ju att lyssna på de unga, bjud in de unga, se till att de unga finns med, men inte då som en aktivitet där man bara liksom checkar någon lista, att man har, nu har man ungdomen med runt bordet, utan lyssna på vilket sätt vill ni engagera er. Och jag kan ge ett exempel på en framgångsrik kampanj som vi hade inom OI-effekt, och det var när pandemin började och vi behövde så att säga samla mot hungerpandemin. Och då tog vi våra medlemsorganisationer, det är de kooperativa företagen i Sverige, samlade dem, samlade svenska influencers, det är ju läskigt, de har man ju ingen koll på, i samma kampanj och sa så här: hela Sverige mot hungerpandemin. Och den kampanjen samlade, vi hade 22 miljoner insatser och drev in pengar till det. Och där var det ett stort engagemang när unga själva kunde definiera, ja, men hur gör vi? Hur ska vi samla in pengar, eller hur ska vi informera? Men då måste ju vi också våga släppa kontrollen och tillåta och öppna upp. Så det är ett exempel. Och Olof Palmecenter, ni har ju också mycket fokus genom att jobba via och tillsammans med fackföreningsrörelsen. Och där kan man ju se att det finns en liknande både utmaning kanske i förhållande till de orättvisor som ökar och ojämlikheten som ökar.
men också lite olika metoder. Vill du dela med dig om någonting som kan liksom informera svenskt bistånd just från fackföreningsrörelsen? Ja, men det här, vi ser ju just nu hur demokratin är på tillbakagång i världen, och det drabbar ju förstås alla svåra organisationer på olika sätt. Och vi pratar ju om det här med att civilsamhällets utrymme krymper, och det är ju också en erfarenhet som fackföreningsrörelsen verkligen delar, där det helt enkelt blir svårare men också farligare att vara fackligt aktiv och driva den typen av frågor, precis som det är för miljörättsförsvarare och demokratiaktivister och MR-aktivister och många andra. Och därför är ju också det engagemang som finns här på hemmaplan, och att vi fortsätter igen då att stå upp för det svenska biståndet, och att det svenska civilsamhället också fortsätter att stärka och stötta sina systerorganisationer och sina nätverk och partners runt om i världen, så extremt viktigt. Och det är ju precis så då som också vi arbetar tillsammans med våra fackliga medlemmar, att stötta dem, att stötta sina systerorganisationer runt om i världen. Och ja, men som bara ett exempel, som ju förvisso är också fyllt av stor tragik, men LO då, de har en systerorganisation, eller hade en systerorganisation ska jag säga, i Hongkong, som under 30 år arbetade för att ta tillvara arbetares rättigheter i Hongkong, och som ganska nyligen efter då 30 år av verksamhet helt enkelt har fått lägga ner sin organisation och upplösa den, och där deras generalsekreterare nu också och ordförande sitter fängslade eller är indragna i olika typer av rättsliga processer. Så den här demokratiska tillbakagången som det pratas ofta om, den är ju verkligen på riktigt, och det tycker jag är någonting som vi verkligen också vi försöker göra förstås, men kanske också behöver bli ännu bättre på att göra, att visa vad det här får för effekter. För det handlar om, jag kan säga, jag har jobbat inom internationellt utvecklingssamarbete i drygt 20-25 år någonting. Jag har aldrig varit med om att så många representanter för våra partnerorganisationer runt om i världen sitter i fängelse, är indragna i olika typer av rättsliga tvister, har fått lämna sina länder eller gå under jorden, eller till och med kanske faktiskt har dödats. Det har aldrig varit så många som, av de här historierna som når oss, eller som helt enkelt sker som når oss, men som vi naturligtvis måste dela med oss av, därför att det också tror jag är ett sätt att mobilisera, och vi måste mobilisera och stå upp för de här människorna som dagligen faktiskt är beredda att offra sina liv för demokratiska fri- och rättigheter. Och vi har ju varit inne på just biståndets roll och civilsamhällets roll och folkrörelsernas liksom people to people support, så som våra organisationer arbetar. Och jag tänkte också att jag ville dela med mig av ett exempel från just Afrikagrupperna. Man kan ju också se på att rollen för civilsamhället blir så mycket viktigare i förhållande till det krympande demokratiska utrymmet, och att vara som ett vaccin för demokrati mer eller mindre. Och det kräver ju också vårt oberoende mod. Ni har varit inne på det tidigare, att det krävs mod med tanke på att människor blir utsatta för attacker, de blir dödade. Och framförallt handlar det ju här om kampen då, om naturresurser, men också klimatfrågan. Och vi har Global Witness-rapport från förra året som gav den fruktansvärda siffran 227 människorättsförsvarare som blev mördade under sin kamp för frihet och för jämlikhet och för mat för dagen, mer eller mindre. Afrikagruppen är ju verksamma bland annat i Mosambik, och i norra Mosambik, regionen Cabo Delgado, så sker det ju stora investeringar i gasutvinning. Och det här är ju någonting som vi från svenskt håll också kan adressera på andra sätt. Det behöver inte bara, alltså det behövs utvecklingssamarbete absolut, men i en region där 743 000 människor är på intern flykt på grund av utvinning av ett gasprojekt, så kan man ju också lyfta det faktum att Sverige har en roll, ett ansvar, och vi har då lämnat in en FN-anmälan tillsammans med ett gäng organisationer, några framstående fantastiska aktivister till FNs kommissarie för mänskliga rättigheter, för att påtala just den svenska statens roll i de här investeringarna i projekt som på pappret ibland till och med kallas för utvecklingsprojekt.
Så det finns ju många sätt att engagera oss och många sätt att lyfta just både svenskt bistånd men kanske framförallt svenskt, som du var inne på, Erland, vårt engagemang och vår kunskap om de här frågorna och använda den för att på något sätt ge agency till de målgrupper som är som mest utsatta i världen. Nu har vi de facto 5 minuter kvar på det här seminariet. Så då skulle jag ändå vilja be er med den här lite mer fördjupade kontexten som vi har gått in nu, det krympande utrymmet, de multipla kriserna som vi var inne på från början och så vidare. Reflektera bara en eller två idéer som ni tycker att svenskt bistånd står inför. Det kan ju vara mobilisering som vi har varit inne på nu, men det kan ju vara andra saker som ni har kommit på under seminariets gång. Så vi tar en runda med det. Tack. Ja, jag kan kanske jacka in lite kort bara på den här sista punkten om vikten av civilsamhällets engagemang. På de flesta ställen där jag har jobbat i alla fall så har inte biståndet varit möjligt utan civilsamhällesorganisationer. Vi har ett helt annat tillträde i Afghanistan än andra aktörer. Så det är oerhört viktigt att civilsamhällesorganisationer ska kunna fortsätta att jobba för att det ska ens vara möjligt. Och jag tycker, i och med att vi försöker höja biståndet, statusen på biståndet här i Sverige, ska vi också försöka höja statusen på biståndsorganisationer och civilsamhället också. Det är precis som ni säger, vi tar ju väldigt många risker. Det är väldigt farligt i de flesta kontexter där vi jobbar. Men samtidigt så gör vi otroligt mycket för pengarna. Och det kan man, ja, vi kan jämföra med egen erfarenhet med andra organisationer som FN och övriga som inte har det tillträde, som inte har den effektiviteten, som inte har den acceptansen där vi jobbar. Och det har ju civilsamhällesorganisationer och det är jätteviktigt. Jätteintressant reflektion, för den där debatten om lönerna i biståndsbranschen, den kommer upp varje år och sådär. Och det är intressant att lyfta det från ett helt annat perspektiv och tänka på kompetensdränage och att viktiga kanske resurser försvinner någon annanstans om vi jobbar med en allt för låg status så att säga, eller för låga löner eller vad man nu ska säga. Men Anna, har du någon reflektion? Jag tänker, vi jobbar ju med rätten till mat inom WeEffect och vi driver att regeringen behöver göra en mer holistisk satsning just för att möta den ökade hungerkrisen. Och jag tänker, om man kopplar på det till att vi behöver allihopa tillsammans bli bättre på att förklara vad vi gör, vad biståndet går ut på, så kanske det också är så att vi behöver hjälpa politiken att göra biståndet inte bara mer begripligt men också mer handfast. Så ett konkret förslag där är samla, det görs en massa viktiga bra saker inom det tematiska området som skulle kunna samlas i stöd till hållbar livsmedelsproduktion i våra länder, i våra programländer. Samla det under en gemensam rubrik, rätten till mat, kopplade till säkerhetspolitiken. Låt oss satsa på ett mato. Det går att förklara och det är minst på riktigt. Minns vad ni hörde det först. Mato. Just det. Vi bör gå med i mato. Ja, det var jättebra. Tack snälla Anna. Ja, det är värt en applåd, jag tycker det också. Och en sista reflektion för dig Anna, du har 1,5 minut. Ja, och då tänker jag så här, det är ju lätt att tycka att det känns lite tungt, eller hur, i den värld vi lever i. Det finns många kriser och det är inte, ja, det känns som att det är lite motvind, va? Men då är det så att det finns ju ändå en enorm kraft i civilsamhället och vi gör verkligen stor skillnad. Så känner man sig lite så där politiskt deprimerad över sakernas tillstånd, så ska man engagera sig. Och det kan man ju göra i allsköns olika typer av organisationer. Men där kommer man liksom upptäcka och dyka på många andra som känner likadant, men som också har en obändlig tro på att sakernas tillstånd går att förändra. Och det gör de ju, det vet vi. Vi har gjort det förut, vi kan göra det igen. Och vi är så mycket starkare om vi också gör det tillsammans. Så vi ska fortsätta att jobba tillsammans och vi ska fortsätta att bli fler, så att säga, att dra in ännu fler i våra rörelser, för då kommer vi faktiskt att kunna få lite bättre ordning på den här världen. Så ta med den där hemska hajen som simmar ensam och sen alla de där små fiskarna som formar en liten, och don't panic, organize. Tack ska ni ha för att ni lyssnade.